Jag har en sak jag inte berättat för er. Jag har inte berättat för Ida, Jennifer, Flippa. Har du berättat för mig? Säg nu. Jag... God morgon. Vi är tillbaka från Göteborg och påsk. Tillbaka i Stockholm. Och nu ska jag kasta i mig kaffe. Göra mig i ordning för kontoret. Idag är en sån dag då jag ska hinna med allt man kan hinna med. Men jag försöker komma ihåg att andas. Det är en sån dag. Om du undrar vem jag pratar med så bloggar jag. Ja. Det var det jag sa. Det känns som att jag inte haft en sekund till att bara sätta mig ner med er och prata om livet. I El Salvador så var jag liksom full rulla med surf och jobb. Så ni fick liksom hänga med på dagarna, men det känns inte som att ni liksom varit inne i mitt huvud som det brukar vara. Där vi bara pratar om känslor och tankar. Och helt ärligt så har jag känt det senaste att jag liksom varit utanför min kropp typ. Det är som att när jag har gått för lång tid utan att vara bara med mig själv, så är det som att jag, det känns som att jag bara går vid sidan av mig själv. Jag känner mig liksom inte i min egna kropp. Så igår när jag skulle somna så hade jag en liten ångestepisod av att bara känna att jag typ saknar mig själv. Jag vet inte om ni kan relatera till den känslan, men jag vet och hela min kropp avslöjar att det gått för lång tid utan att jag har suttit med mina egna tankar och varit själv. Så nu har det varit El Salvador och sen har jag rest hem direkt, massa jobb. Och sen har vi bilat till Göteborg för att fira påsk. Och där har det också varit fullt hus. Det är påskhelg hemma i Göteborg och vi ska storhandla. Nej, kom tillbaka. Vi ska köpa massa räkor för det är det första jag vill göra när jag går till Göteborg. Här i Björnlanda så finns det en fiskaffär som stänger tidigt, så vi har åkt från frukosten för att köpa massa räkor. Här har jag då fyllt påskägg med godis och de ska jag gömma utomhus och så ska min familj få gå på lite påskäggsjakt. Du fick inte se, du skulle ju leta. Ser lite. Du kunde inte hålla det. Vänta, stopp. Ställ dig här. Okej allihopa. Var är mamma då? Okej, så påskharen var här. Men han var... Men han var bara på den här sidan av huset. Och sen sprang han iväg, jag vet inte var det. Bara på den här sidan. Man kan se fotspår och allt. Mormor är med så vi håller det sakta. Men går vi tillsammans eller får man spela ut sig? Jag satt på min tröja. Man tävlar ju mot varandra så det är ju dumt att gå tillsammans. Hej mamma, okej. Klara, färdiga, gå. Nu får ni skynda er. Man får inte säga, man ser mer än en. Du får inte hitta fler. Låt de andra hitta. Hur alla redan hittar. Amani? Har Joel inte hittat? Nej. Springer. Okej, det är några stycken kvar. Inte så långt bort. Vi är på vår tom. Woo! Pelle, du kan inte göm den. Pelle, du kan inte fuska. Pelle, nej. Pelle, nej. Lägg tillbaka den till kaninen här. Ja, men du har blivit öppnare. Pelle, du är inte med i lekan, okej? Okay? Kom Pelle, vi har det. Kan vi inte gömma någon? Vi har redan vunnit. Mormor tar det lite i sitt tempo. Titta vad jag löser. Och där. Okej, då är det bara Victor som ska hitta detta. Pelle har hittat den, så jag tror du börjar närma dig. Så om du frågar Pelle så kanske jag kan avsäga. Jag vet inte varför han vilseleder dig. Det är inte där borta. Ja. Victor är ju också färgblind, så han är extra svårt. Inte där borta.
säga varmare. Varmare, varmare, var- kallare, kallare, kallare. Varmare, varmare, varmare. Varmare, varmare. Titta Pelle. Åh, vad fint. Kallare. Mm. Kallare. Kallare. Varför då säker? Vart jag än går så är det ju kallt. Kom Annie. Ja. Hur var det? Jag vet inte. Kallt eller varmt? Det är varmt där du vet. Snyggt. Det har varit väldigt varmt. Oj. Hej. Den kanske ska vara synlig. Den är synlig. Tänk på att jag har dålig syn. Okej, det här är ett bevis på att du måste kolla din syn. Ja, den är mitt framför ögonen på. Mm-hmm. Vad? Om du har placerat kameran här så måste ju den vara här. Jag ser inte. Och där! Det är den! Så jag känner mig bara inte påfylld med energi. Eller i synk med mig själv. Och det jobbiga är att det känns liksom inte riktigt som att jag har planerat mitt liv så att jag hinner ikapp mig själv. Och det är inte synd om mig själv, jag planerar ju mitt egna liv. Så är det ju. Men ibland tar jag på mig lite väl mycket. Och idag känns som en sån dag. Vet, jag tänkte att jag skulle vara utvilad och redo att hoppa på det igen. Så då har jag bokat in att allt ska göras idag. Och realistiskt sett så är det lite väl. Men vi ska försöka göra det bästa av situationen. Jag ska försöka komma ihåg och ta en sak i taget. Men dagens to do är att vi ska ha ut ett paket för att spela in ett samarbete. Som jag är väldigt taggad på att visa upp er. Och sen ska vi jobba lite från kontoret. Sen ska jag gå och podda med Klara. Och sen... Prosit. Ja. Jag är kär i dig. Menar du själv? Ibland funderar jag på om vi är lika dramatiska. Jag har en sak jag inte berättat för er. Jag har inte ens berättat för Ida, Jennifer, Flippa, Felicia. Felicia vet. Eller? Vet hon? Har du berättat för mig? Ja älskling, jag har berättat för dig. Har du blivit sur annars? Nej, inte sur. Den stora, stora nyheten. Ni fick ju som en strut. Här är min flicka. En grej med att vi är tillsammans med varandra. Är att vi är lika dramatiska. Säg nu. Okej, okay, men du vet ju. Men jag har sålt den här lägenheten. Mm. Tekniskt sett så har man inte sålt den här lägenheten. För att för att jag var i El Salvador när det hände. Alltså, så jäkla sjukt. Jag älskar den här lägenheten. Jag gör verkligen det. Och det känns ju helt absurt att säga det högt. Att den inte är min längre. Så här, jag har väl känt att det här kapitlet ändå är... Jag är redo att lämna det här kapitlet. Jag har bott här några år. Jag har mått ganska dåligt i den här lägenheten. Jag har väldigt många fina minnen i den här lägenheten. Jag har liksom gått igenom en pandemi här. Det har varit en fin tid. Men när jag har bott här några år. Sjuka, ni har liksom varit med under hela den resan. Men nu känner jag att vi är lite redo för nytt. Så då kontaktade jag min kompis Ronny som är bästa mäklaren i stan. Och sa att vet du vad? Du kan få ha den här lägenheten liksom i hemlighet. Om du hittar rätt person så kan jag tänka mig att visa den för dem. Men liksom ingen öppen visning så. Inte att man ser den på Hemnet. För så mycket vill jag inte flytta härifrån. Men sagt och gjort. Han mätte upp den. Var här och kollade på den. Vi gick igenom allt man kan behöva gå igenom med mäklare. Och sen så sa han att det kan ta sin tid. Det är inte säkert att rätt person dyker upp just nu. Och då känner jag fan vad skönt. För att jag vet liksom inte ens om jag vill sälja den. Jag är bara nyfiken typ. Men eftersom han är en så grym mäklare så tog det såklart inte lång tid innan det perfekta paret var intresserade av lägenheten. Så de var här och kollade och blev kär, precis som man blir. Och la ett bud. Och på den vägen är det. Så att när jag var borta så fick Amani fullmakt så hon kunde skriva på det här kontraktet. Och nu är den såld. Det är så jäkla stört.
Så nu har jag till augusti på mig att hitta min drömlägenhet. Och hur jobbigt den är, så vill jag ju helst av allt renovera. Jag kan ju inte låta bli. Men om du har en lägenhet till mig i Vasastan och är mäklare eller äger en lägenhet som du tror att jag kan älska, skriv till mig. Okej, vi är på kontoret och jag har hämtat ut mitt paket. Som ni vet så är jag ambassadör för Holit. Och det bästa jag vet är att matcha outfits med mobilskal. För det är ju liksom en accessoar man inte får glömma bort. Så att jag har klickat hem deras nya pastellfärger i deras vårkollektion. Och jag är besatt. Det här var de som låg i paketet. Och det är liksom silikonskal i 4 olika färger. Alltså hur fina? Min favoritfärg är gul. Det här blir mitt nya vårskal. Nu snöar det utanför mitt fönster. Och allt jag vill är att ha våriga outfits. Men jag har i alla fall stylat de här olika skalen så att ni kan få en bild av hur det kan se ut när man matchar outfits med mobilskal. Så vi har det rosa. Vi har den beige. Vi har den gula. Och vi har den här blåa. Det här är verkligen de perfekta vårfärgerna och jag är helt besatt av Holit skal. Jag har ju gått runt med deras wavy case, men jag tänker att jag ska byta till den här nu när vi ändå ska matcha. Men hörni, glöm inte att spana in Holit hemsida för att de har så mycket snygga skal med väldigt bra kvalitet. Nu ska jag sätta mig och fokusera. Jag har kokat lite kaffe och har väldigt mycket att ta igen nu när vi varit iväg och haft påskledigt. Så nu kör vi. Det här är min go-to lunch, det vet ni redan. Men jag har beställt mat från Reload. Det här är deras kyckling bulgur sallad. Det är så jävla god. Det är inte en sallad. Det är mer en tallrik med vitlökssås. Nu är en kvart och trycker i mig den här och sen åker vi och poddar. Kom då! Okej. Gud, du ska alltid pussas med mig. Slickar du på din snopp precis? That's disgusting. Men jag och Klara lärde känna varandra. Så jag hade nog inte lika många följare. Nej, och då sa jag alltid såhär till Alice. För Alice kan vara såhär ful. Jag är för lat för att tagga. Hon lägger upp stories med mig. Typ såhär, dra ett skämt och så lägger hon upp det. Och så fick jag inte ens en taggning. Man bara, men snälla tagga mig. Och då brukar jag säga, fucking tagga mig, pratar du? Så varje gång, nej fel var nej. Så varje gång jag lägger upp en story, jag är ju för lat för att tagga alla i en slang. Fucking tagga mig. Så kom hon fram till mitt öra och bara, fucking tagga mig, hör du? Nu, fattar du? Fucking tagga mig. Det var länge sedan du sa det. Fucking tagga mig. Så ta en bild nu och så fucking taggar du. Okej. Jag har ett nytt skal. Va? Jag har ett nytt skal. Varför det nu då? Varför blir allt så stelt sådär? Du var så arg på mig när inte du fick det nya skalet. Ja, men jag har ju fått det nu. Ja, tur för mig eller? Ja, annars hade du ju fått med den här att göra. Skallning. Alltså ursäkta mig. Vad menas? Det är inte okej. Nu har jag ett möte. Och ska jag lite te till de andra. This is for you. Till dig. Bränn dig inte nu. Tack. Varsågod. Alltså vad hände precis? Det var en man som klev in i ytterdörren och sa till mig och Amanda. Amanda kom hit. Han bara klev in, han bara. Är ni alltid så här vackra eller? Ha? Och sen så då kom han in på att. Får man bjuda ut er två på ett glas eller? Jag bara. Båda? Det var inte såhär, inte det första var att jag var i... Det första var inte att vi var i relation, det var... Oss båda? Pick your fighter! Jag trodde att jag var typ skoja.
modigt att komma in och bara, får jag bjuda ut er båda på en dejt? Man bara, hej, vem är du, vad vill du? Jag hatar också så här. Jag vet ju att jag inte blev generad. Du blev inte generad. Nej. Men båda. Alltså jag vet inte, det är lika, men alltså. Vad hemskt. Nu har vi haft ett möte, klockan är 7:30. Så det blev sent idag. Alltså, det är så kallt. Och det här. Nu har jag bokat Uber för att vi ska åka till Adam och fixa mitt hår. Nu är mitt hår då väldigt, väldigt varmt. Och målet idag är att få det kallt och lyxigt. Det är också väldigt torrt av allt saltvatten. Vi ska också rensa ut allt. Ja, snusk liksom. Allt snusk ska bort. Och det kommer liksom bli grönt. Oh my god. Du gör, jag vet inte ens vad det är, men du gör en behandling som tar ut all, alltså all förorening. Exakt. Alltså allt det här, man ser ju nästan att så här, det är ett lager av snusk. Liksom snusk på det. Alltså från vatten. Men det är mycket ljusare nu än vad det var för 2 veckor sedan. Så jag tycker om... Och det är nästan, alltså, förlåt, men det är nästan liksom grönt. Ja, jag vet. Och det tar ju bort, det, den behandlingen tar ju bort det också liksom. Okej. Okay. Så att det kommer bli ljusare automatiskt. Har du borstat ditt hår? Tror du att jag har det? Nej. Du, det var inget som hanns med i morse. Nej. Vad är liksom tidsramen? För vi hinner inte färga sånt, va? Jo. Eller alltså jag har liksom ingen... Alltså jag är så sen hit. Ja. Jag är så sen hit så jag vågar liksom inte ens över. Ja. Jag tänkte laga matlådor så jag kan fan. Äta mat. Istället, jag bjuder på middag. Jag bjuder på middag, matlådor. Just let me know. Minns du när vi gjorde Money Frames? Saknade den tiden. Så och det vill jag göra igen. Vi gör. Och får det liksom ljus i fronten. Mm. Men också du vet när vi la bara någonting där. Något väldigt lite. För jag gillar att det är mörkare här. Ja, jag vet att du gillar att det är ljusare hela vägen. Men just alltså precis på den som ändå blir träffad av solen. Ja. För jag minns när vi la här. Då tyckte jag att det blev för ljust. Ja exakt. Men jag tänker också bara på den lilla där framme. Ja. Och sen så jättelite. Bara på det här. Okej. Okay. Och sen tycker jag att vi kan... jobba upp the layers. Ja. Så vill jag ju ha lite mer V-shape än avkortat. Ja. Okej. Okay. So there's things to do here. There's things to do. Jag ska också passa på att jobba samtidigt. Och vi har så mycket att prata i kapp. Okej, okay, så nu har vi lagt in ett medel som ska ta bort all snusk. Det som gör mitt hår grönt. Och klor, föroreningar, alltså allt sånt ska bort. Och sen får man lite att se vad jag faktiskt har. På vår färg. Nu kommer värmen. Nu kommer värmen igen. Den ryker till och med. Håller du en hand där? Ja. Det är så jävla skönt. Alltså jag har en sjuk på det. Jag kommer stå och hålla i. Oh. Gud. Du vet när det är så skönt som man blir kissenördig. Ja, oh, för fan. Man ryser hela kroppen. Åh, oh, vad trevligt. Nu ska jag ta med min lilla hatt. Och käka mat som vi har beställt hit. Potatismos. Det här var att jag nog min senaste vlogg. Här är till dig. Tack. Oh my god, gott. Jag kommer så smaka av dig. Här är köttbullar. Oh, och här är en fisk. Gud vad gott. Den ser otroligt ut. Det är bästa volt. Viktigt. Den här är så krämig. Oh, gud, alltså den här känslan. Gud vad det sliter fram till. Wow. Om ni ser på de här ögonen så är klockan ganska mycket. Klockan är 22:36. Och nu har vi lagt i en toning. Och precis börjat klippa. Amani har gått och lagt sig. Vad är din favorit? Hallå? Oh my god, jag har checkat ut. Klockan är 23:01. Okej. Okay. Jag undrade genuint, men det kom inte ut. Nej. Vad är din favorit frisyr och styler? Alltså jag tror den här blowouten. Det är det? Ja. Eller de där lockarna du vet som är så sexiga. The beachy. Beachy. Vilken är din favoritstyling? Oj, det beror på humör. Men mer och mer, alltså rundborst. That's sexy. Färning. Mm. Man blir också lite mindre trött av att bli pillad i håret. Jag blir också helt sann att ta det här. Mm. Gud vad det här är skönt. Ja, jag förstår det. Oh my god. Och att jag pillar på det så länge nu. Ja. Och jag tycker det är lika skönt. Ja. Bäst jag vet.
Are you ready for some layers? I'm ready for layers. I'm ready for layers. I don't think you're ready. I don't think you're ready for this challenge. Oh my god. Gud! Did you have it? Vad fluffigt. Eller hur? Gud, vad fint. Det är så luftigt. Eller hur? Och liksom inget hårt avklippt heller. Du får liksom de här spretigare topparna som bara är där. Det är så fräscht. Eller hur? I love it. Det ser ju mörkare ut nu för att det är kallare. Ja, oh, exakt. Men det ser ju cleanare ut än vad det är. Mycket fräschare. Finns det inget bättre? Nej. Eller hur? Visst är det fint? Ja, men det är så fint.